Varmt välkomna till Avanzas stämma 2016. Då har vi punkt nummer 5, godkännande av dagordning. Förslag till dagordning har tagits in i kallelsen till stämman och har delats ut till samtliga närvarande här idag. Kan vi... 2017, tack. Det var bara du som reagerade, det var snyggt. Du kan bli revisor i firman om du vill. Ja, kan vi då godkänna dagordningen i det skick det nu föreligger? Tack. Då har vi då punkt nummer 6, val av protokollsjusterare. Enligt bolagsordningen ska en eller två justerare utses att jämte ordförande justera protokollet. Finns det några förslag? Två justerare föreslås, Per Collén som representerar Fjärde AP-fonden och Nicolas Cortes-Lohmann som representerar Sveriges Aktiesparares Riksförbund. Ska vi titta efter om herrarna är här? Där har vi Per Collén. Där. Ja, kan vi då välja de föreslagna Per Collén och Nicolas Cortes-Lohmann till justerare? Ja, tack. Sen punkt nummer 7, prövning av om stämman har i behörig ordning blivit sammankallad. Kallelse till bolagsstämma ska enligt paragraf 8 i bolagsordningen ske genom annonsering i post- och inrikestidningar och på bolagets webbplats samt i Svenska Dagbladet. Enligt aktiebolagslagen ska kallelse utfärdas tidigast 6 och senast 4 veckor innan stämman. Kallelsen var inne i post- och inrikestidningar och Svenska Dagbladet den 14 februari. Dessutom har det naturligtvis varit på hemsidan. Sen har i årsredovisningen har också angivits dag och tid för stämman. Och kopia av kallelse och annons finns här framme. Kan då stämman anses vara i behörig ordning sammankallad? Tack. Ja, Johan. Anförande av verkställande direktören. Ordet är ditt. Tack snälla. Anförande, det låter inte som en nätbank, Sven, men jag ska i alla fall prata lite grann om vad vi gör på Avanza. Till att börja med, jättekul att vara här. Johan Prom heter jag. Jag är rimligt nytillträdd VD, började i november. Ja, ny på jobbet kan jag inte kalla mig längre, men jag har inte varit på plats så förfärligt länge. Jag har en bakgrund från dagligvarubranschen och jag tycker det är fantastiskt roligt att komma in i finansbranschen. Jag har tagit med mig flera olika saker därifrån. Behovet av att alltid stå på tå, att varje dag förnya sitt erbjudande, att göra det enkelt så att konsumenterna och spararna verkligen gillar det och att verkligen se till att man har ett erbjudande som varje dag fungerar. Där tycker jag inte att bankbranschen eller finansbranschen har kommit lika långt. Jag tycker det ska bli fantastiskt roligt att tillsammans med mitt jätteduktiga team, alla duktiga kollegor, alla duktiga kunder som vi har som kommer med bra input och inte minst tillsammans med er, alla fantastiskt engagerade ägare, ta Avanza in i framtiden. Det uttrycket vi har myntat som jag kommer att prata lite mer om här, det är att göra Avanza ännu mer Avanza. För jag tror att det handlar väldigt mycket om att ta de rötterna vi har in i framtiden. Så att fortsätta på inslagen riktning, men göra det på ett nytt sätt med nya medel. Om vi kikar på lite grann vad... Ska vi se om jag får med mig. Så. Där var lite tidigt. Sofia, du får hjälpa till med tekniken här. Tack. Det som jag tänkte prata med om idag, det är ett antal olika saker. Dels tänkte jag prata lite grann om vad som hände 2016. Vi hade ju observant där, blivande revisor som observerade årtalet, men nu ska vi prata lite grann tillbaka vad som hände 2016. Vi ska prata lite grann om strategin och att den ligger fast. Jag ser inte något behov av att göra om det, men givetvis måste vi göra om och förnya oss och ständigt stå på tå hur vi tar ut det. Så ska vi prata lite grann kring. Vi ska prata en hel del om vår unika kultur. Just innovationskulturen tror jag är en väldigt viktig del i Avanzas framgångssaga. Den ska vi verkligen slå vakt om. Vi ska prata lite grann om vad vi gör 2017.
2019 och lite grann vad vi står på sparmarknaden. Och på slutet ska vi också se till att vi har utrymme för frågor och funderingar. Så att skriv gärna ner om det är någon fundering eller tanke ni har när jag går igenom allt det här, så ska jag försöka att efter bästa förmåga svara på era tankar och funderingar efter presentationen. Om vi går in på den första då, titta lite grann vad som hände för oss 2016, så kan man konstatera att det var ett väldigt bra år för oss. Vi tog in 103 000 nya kunder, och det var inte så förfärligt många år sedan som vi tog in så där 30 000 nya kunder. Men både 2015 och 2016 var väldigt fina år när det gäller att ta in många nya kunder. Härom veckan, en natt mellan onsdag och torsdag, passerade vi 600 000 kunder, vilket är en enorm milstolpe i Avanzas historia. Men det är inte bara så att vi har ett stort antal kunder, utan vi har faktiskt väldigt många nöjda kunder också. Vi vann för sjunde året på raken SKI, och det är vi väldigt, väldigt stolta över. Så länge vi har riktigt, riktigt nöjda kunder och väldigt många kunder, så tror jag att väldigt mycket annat kommer att lösa sig. Och jag fick frågan i Dagens Industri häromdagen om vad som är mitt absolut viktigaste KPI eller nyckeltal som jag följer. Och då sa vi just det, eller för mig var det så självklart att svaret på den frågan är just kundnöjdheten och vikten av att ständigt fokusera på det. Men för att kunna ha väldigt nöjda kunder så krävs det att man har nöjda medarbetare. Och där har vi också ett fantastiskt utfall. Vi hade ett utfall på rekordhöga 51. Och då ska man komma ihåg att snittet för banksektorn på totalt är 9. Och vi tror att det är precis den kombinationen av att alltid ha ett öga mot kunderna och att hela tiden ha med oss medarbetarna. Den kombinationen gör att alla ni som sitter här, det vill säga aktieägarna och ni som har investerat pengar i Avanza, att ni blir nöjda också. Men det är precis den ordningen. Om man tittar framåt då, eller om man tittar mer på vad som hände här under 2016, så har vi också sagt att vi ska öka kostnads- och investeringstakten lite grann. Vi ser väldigt mycket möjligheter i marknaden just nu, både när det gäller nya regelverk och när det gäller hur spararna resonerar och hur intresset ökar för besparingar, för att satsa på sina besparingar och ha mindre avgifter. Men också digitaliseringen i samhället i stort. Tittar vi på allt det där så ser vi fantastiska möjligheter. Och därför har vi sagt att vi kommer att under året i år ha en högre investeringstakt än vi normalt har. Och det där handlar absolut inte om att vi behöver mer pengar för att köra skutan. Vi skulle kunna köra vår skuta på samma effektiva sätt som vi alltid har gjort. Men vi tror att det är helt rätt att öka investeringstakten kortsiktigt eftersom det finns så mycket möjligheter i marknaden. Allt det här gör att vi hade ett bra finansiellt resultat som vi kommer in på lite mer alldeles strax. Och därför har vi ett utdelningsförslag på 10,50 per aktie. Och det motsvarar då en utdelningsgrad på 79%. Och där har vi, ligger vi lite grann över vår policy på 70%. Jag var inne på lite grann vad som hände, men om vi tittar på resultatet så hade vi intäkter på 919 miljoner. Vi hade ett resultat efter skatt på 399 miljoner. Det innebär att vi hade en rörelsemarginal på 51% och en avkastning på eget kapital på 33%. Vi hade alltså, som jag beskrev alldeles nyss, rekordmånga nya kunder in. Däremot så är det så att kortageutvecklingen inte fullt ut följer kundtillströmningen. Det har att göra med att många nya kunder är unga kunder som inte har lika mycket kapital. Men det också att göra med att där vi är i börscykeln just nu så är det ganska många som är lite försiktiga. Och därför så handlar man inte lika mycket. Så att av omsättningen per eller storleken per nota är lite mindre. Men på totalen så känner vi att vi har bra effekt av alla nya kunder. Sen är det också så att när vi har ett ränteläge som det är just nu så drabbas vi hårt av det. Vi har en ganska, som många av er känner till, en ganska hög effekt av en högre ränta. Och just nu så när vi är ett lågränteläge så drabbar det naturligtvis våra intäkter. Men på totalen så är vi väldigt nöjda med att vi kan presentera en rörelsemarginal som är strax över 50%. Och på totalen så lägger vi 2016 till handlingarna med en stor glädje och en stor stolthet över att återigen ha presenterat ett väldigt fint resultat.
sammantaget då så kan man bara säga att vi har en så att säga, stark finansiell ställning om vi rör oss från resultaträkningen till balansräkningen. Vi hade ett eget kapital vid utgången av förra året på 1 miljard 308 miljoner kronor. Och som jag sa innan så har vi då en total utdelning på 313 miljoner kronor, vilket motsvarar de här 10,50 per aktie. Det var egentligen det som jag tänkte säga om 2016. Men på totalen så tycker jag att ni som aktieägare verkligen kan titta tillbaka på året och säga att det var ett bra år. Vi är i alla fall väldigt nöjda med den prestationen vi gjorde. Om man sedan tittar lite framåt så kan man säga att vi tror väldigt mycket på den strategin vi har. Jag pratade ju med inledningsvis om att göra Avanza ännu mer Avanza och jag tror väldigt mycket på det. Jag tror att det vi gör är rätt saker. Jag tror att vi gör rätt saker för våra kunder. Och just det här som vi har gjort under ett antal år, att vi är billigare och bättre och enklare, det tror jag är framgångssagan även fortsättningsvis. Men givetvis måste vi vässa hur vi gör det på. Och det var helt annorlunda. När vi startade 1999 så kunde vi göra vissa saker. Och nu krävs det att vi gör det på ett nytt sätt. Konkurrensen vässas. Spararna kräver mer av oss. Och vi har också visat spararna hur mycket saker man kan göra. Och ironiskt nog så kan det ibland bli så att när vi gör riktigt bra saker så ökar kraven på oss att göra ännu mer. Ett roligt exempel på det var vår mobilsatsning under förra året. Där vi gjorde så bra ifrån oss att vi faktiskt fick ännu mera kunder som sa wow, vi vill att ni gör ännu mer och kraven på oss ökar. Så att ibland om man visar konsumenterna och spararna var hur högt ribban kan ligga så ökar faktiskt kraven på att prestera. Och huret, det tror jag är någonting vi kommer att prata mycket om framåt. Men vadet kommer att vara ganska konstant, det vill säga strategin ligger fast. En modell eller en bild som jag tycker beskriver Avanza väldigt, väldigt väl, det är den här. I all sin enkelhet så beskriver den hur vi konstant jobbar med att få ner våra kostnader för, ja, givet varje sparkrona, och få ner våra kostnader på totalen. Och det är någonting vi kämpar med hela tiden. Som ni vet så är vi i princip 100% digitala. Vi vrider och vänder på varje krona. Och vi ser verkligen till att vi hela tiden är kostnadseffektiva. Det gör att vi kan egentligen sänka intäkterna per sparkrona och vi kan ta lite mindre betalt för varje produkt men i gengäld ta in väldigt många fler kunder och sälja fler produkter till varje kund, vilket gör att sparkapitalet kan gå upp. Och det här är en vanlig fråga som jag får från media. Hur kan man så att säga, växa och satsa på att ha en bra avkastning till sina aktieägare och samtidigt ta mindre betalt? Och hemligheten är ju skalan. Jag kommer ifrån detaljhandelsvärlden och det är väldigt många framgångsrika detaljhandelsbolag och jag använder sig precis av den här modellen och det är det som gör den så häftig och så tidlös. Om man tittar på IKEA så är det ju precis den här modellen de har använt. Att hela tiden gnaga av kostnaderna och se till att bokhyllorna kostar lite mindre. Det gör att man kan sänka priserna men i gengäld så säljer man det till fler kunder och man har flera produkter som man säljer till varje kund. Så ser det ut i teorin. Men om man då tittar till höger för er sätt så ser ni att det är så det ser ut i verkligheten. Den där lite ljusare gröna kurvan som börjar på 78 och går ner till 22, det visar vår kostnadsutveckling över tiden. Började 2004 och går till 2016. Och där ser ni att vi varje år har knuffat ner och vridit och vänt på alla våra utgifter. Och naturligtvis också när vi får in, eftersom det är så mycket fasta kostnader, så gör ju det att skalan medför att vi får en mycket bättre kostnadsposition. Den blåa kurvan, den visar våra intäkter per sparkrona där vi började på 150 2004 och förra året var vi nere på 44. Och det är ju ett bevis på att de sakerna vi lanserar till marknaden, väldigt många av er är säkert kunder också, ni får en lite bättre produkt och ni får en lite billigare och lite enklare för varje år som går. Och anledningen till att ni är nöjda aktieägare, hoppas i alla fall, det är ju då att vi ser att skalan kommer med de här stora gröna staplarna. Och det är då sparkapitalet som alla våra kunder har hos oss. Och det är så vi tjänar våra pengar. Så vi gnager oss av kostnaden hela tiden. Det gör att vi kan sänka priserna i gengäld fler som väljer att gå in i vår butik. Och det är därför vi tror att just den här kombinationen av nöjda kunder,
som servas av nöjda medarbetare ger nöjda aktieägare. Vi tror att det är den kombinationen som har gett vårt aktie eller gett så fint aktieägarvärde över tiden, men vi tror att det är precis samma sak som kommer att skapa aktieägarvärde framåt. Så vadet kommer att vara konstant och strategin kommer att vara konstant, men vi kommer naturligtvis hela tiden vässa huret och se till att vi hela tiden står på tå för att lyckas även framåt. Hur gör vi det här då? Det är en vanlig fråga jag får från investerare och ägare. Ja, väldigt mycket handlar ju om att hålla fast vid den innovationskulturen som vi har. De här gröna plupparna, det är säkert svårt av er, de av er som sitter lite längre bak och ser, men det är olika lanseringar vi har gjort. Och den här bilden tycker jag på ett så fint sätt beskriver att Avanza handlar inte om en produkt, att vi en gång har gjort något bra, utan vi har ett maskineri av innovationer och vi har en innovationskultur som gör att vi hela tiden testar saker i vårt provkök och de allra, allra bästa sakerna, de når kundernas bord. I det här har vi allt ifrån Avanza Zero, vi har pension, vi har allt som vi gör med placera media, vi har allting som vi har gjort med ISK, med VNDF som vi har gjort med sparkonto och så vidare och så vidare. Några av de senaste grejerna som jag uppskattar väldigt mycket det är portföljgeneratorn. Tycker jag fantastiskt bra bidrag till familjen. Trustly, det här som vi har gjort med direktöverföringar som gör att man faktiskt kan bli kund på 3 minuter och börja handla. Man jämför med storbankerna där man måste passa in något kontor som har öppet någon viss tid och stängt någon annan tid. Men med Trustly och vår direktöverföringstjänst så kan man faktiskt bli kund och behandla oss på 3 minuter. Hela den här bilden visar på att vi har ett maskineri av innovationer och det där är inte slut i med 2016 utan det där maskineriet ser vi till att det kommer att fortsätta. Och vi har väldigt mycket spännande grejer på gång i vårt provkök. Och jag tror att det är precis det som är nyckeln framåt. Att ha blicken mot horisonten. Hålla fast vid våra kärnvärden, men sen aldrig slå oss till ro, utan hela tiden utmana, ifrågasätta och hitta nya lösningar. Och när vi lanserar någonting, då ska det vara den där wow-känslan. Att kunderna säger, wow, äntligen, nu kom det. Och det tycker jag vi lyckas med ganska ofta. Om vi tittar på några av de framgångarna som vi har haft där över årens lopp, så har det verkligen blivit snackisar. Och det är precis så vi ska fortsätta tänka på det. Så stark innovation, det kommer vara det som driver tillväxten framåt. Hur jobbade vi med det här under 2016, bara så att ni får en känsla av det? Ja, 2016 var inget undantag på vår resa när det gäller det här. 40% fler förbättringar på sajten än året innan och det gjorde att vi hade 2500 förbättringar totalt sett. Var tionde dag släpper vi nyheter på vår sajt och det är ganska högt tempo. Väldigt många andra av våra branschkollegor har inte alls samma innovationstakt och det är någonting som vi är väldigt stolta över. Vi var först i Sverige med gratis aktiehandel och vi hade en ny prisplan för våra private banking-kunder. Vi lanserade just det här som jag nämnde med realtidsöverföring med Trustly och det gör också att nya kunder kan väldigt snabbt bli aktiva kunder. Och det tror jag är en viktig pusselbit bakom vårt stora kundinflöde på 103 000 nya kunder förra året. Avanza Play är en annan framgång. Vi har hittat ett jättebra sätt att på ett nytt och modernt sätt prata med kunderna och vi har haft jättemånga fina visningar på det. Och vi har precis i dagarna även lanserat digital Europahandel som också har blivit en framgång. I alla fall om vi får titta på vad alla kunderna säger till oss på sociala medier så är vi väldigt, väldigt nöjda med responsen där. Men självklart, det är någonting som vi är precis i början på och vi kommer att titta på hur vi kan ta det vidare till nästa kliv. Allt det här gjorde också att vi under 2016 tog klivet upp och blev ett large cap-bolag. Och vi brukar ibland säga internt att vi ska inte bli en stor bank, men vi har blivit en stor bank. Vi tror att det är väldigt viktigt att hålla fast vid den här innovationstakten och entreprenörsandan och entreprenörskulturen när vi har blivit stora. Men samtidigt är det ett väldigt erkännande att vi har fått den värderingen som gör att vi nu är på börsens absolut största lista. Och att vi har fått erkännandet tillsammans med alla er aktieägare och alla våra kunder och alla våra medarbetare att vi har lyckats skapa ett sånt stort och fint bolag tillsammans. Om vi kikar lite framåt då, på 2017.
2017, så första man kan ta fasta på det är att vi har faktiskt bara 3,3% av den svenska sparmarknaden. En fråga som jag får ganska ofta det är när ska ni röra er utomlands? Så jag tror svaret på den frågan, den finner man mycket om man tittar på den här bilden. Vi har väldigt mycket kvar att göra på vår hemmaplan. Det kommer säkert att komma en dag så småningom i framtiden när vi ser en ännu större potential att ta Avanza utomlands. Men som det ser ut just nu så finns det jättestor potential i den marknaden där vi verkar. Som ni ser så har vi högst andel inom aktier och värdepappershandeln. Men även där har vi stort utrymme att växa. Och tittar vi på det här så ser vi bara att vi har stora möjligheter att fortsätta vår tillväxt både vad gäller sparkapital och kunder inför 2017. Även om man tittar på hur stora vi är på börsen så ser vi också där att vi har möjligheter att bli större. Till vänster för er ser ni antalet transaktioner och andelen av antalet transaktioner. Där ser ni att den högsta gröna linjen där med kryss på det är Avanza. Och det är ganska häftigt att se att vi från att ha varit en utmanare 2004 faktiskt med råge är den som har flest transaktioner på Stockholmsbörsen. Och det för det dels är ett väldigt erkännande, men det för ju också med sig ett antal skalfördelar när det gäller hur vi hittar ett bra sätt att få bra kunna köpa de tjänsterna som vi gör av börsen på ett priseffektivt sätt. När det gäller omsättningen så är det fortfarande Deutsche Bank som är större än oss. Det handlar om att de har mycket institutionell handel och där verkar inte vi och kommer säkert inte att verka på det sättet framåt heller. Men även när det gäller omsättning så är vi rimligt stora och har andra positionen. Och man kan också se att det varierar lite som ni kan se mellan åren här och det har att göra med att några aktier ibland är väldigt tradingintensiva. Precis i slutet på 2015 och början på 2016 så var det mycket handel i just Fingerprint och Precise Biometrics. Så det kan vara enskilda kvartal där sånt slår mycket. Men på totalen så har vi en väldigt stabil position när vi tittar på aktörerna på Stockholmsbörsen. När det gäller då antalet kunder så konstaterade vi att vi hade 103 000 nya kunder förra året och vi hade 103 000 kunder eller drygt 100 000 nya kunder året dessförinnan. Och därför har vi lyft vårt kundmål så har jag sagt att 2020 ska vi ha 1 miljon kunder. Det här tror vi väldigt mycket på. Vi tror att vi kan skapa en bättre framtid för miljoner människor. Vi ser att första 2 månaderna här på 2017 har vi fått in 30 000 nya kunder. Och väldigt många av våra nya kunder de är yngre. Vi kommer in på det alldeles strax. De blir kunderna via mobilen. Och det där är ett bra sätt för oss på Avanza att hela tiden tänka nytt och ifrågasätta hur vi har gjort det. Jag tror att de kunderna som började jobba tillsammans med oss 99, de ska vi naturligtvis fortsätta värna om. Men det gäller också att hela tiden stå på tå och vässa vårt erbjudande så att vi passar för nya kundgrupper om vi ska klara vårt måltal för 2020. Men om vi tittar på det så känner vi god komfort i att vi kommer att klara att komma dit. Och det handlar mycket om de sakerna som vi känner att vi har i ryggen. Vi har en bra medvind. Det handlar dels om regelverksförändringar. Det handlar dels om vad kunderna tycker och hur väldigt många fler som blir intresserade av sitt sparande. Och så handlar det också om den allmänna digitaliseringen i samhället som gör att vi får det lättare. Jag nämnde just att många av våra kunder är yngre. Den röda kurvan den beskriver hur vår existerande kundbas, den blåa kurvan, den beskriver våra nya kunder under 2016. Och det har alltid varit så att våra nya kunder har varit någonstans mellan 20 och 30. Det är där man kanske börjar få sin första lön, man börjar spara. Så det är ingenting nytt i sig. Men ni ser att det har varit en peak under 2016. Och det handlar mycket om att vi har vässat vårt erbjudande när det gäller mobilt och att vi har blivit ännu enklare och billigare och bättre. Och det har verkligen uppskattats av den kundgruppen. Men som ni ser så är det väldigt många i väldigt många åldrar som vi tar nya kunder. Och det är kul att vi hittat ett erbjudande som passar alla. Både den som är lite yngre och den som är lite äldre. Och att vi hittar ett bra sätt att serva alla kunder. Den gröna färglagda ytan den visar genomsnittligt sparkapital per ålder. Och det är ju verkligen ingen konstigt med det. Att man har lite mindre pengar när man är ung. Och när man är äldre så har man lite mer sparkapital som man har lagt undan. Men lägger man ihop de där två kurvorna. Det är då det börjar bli riktigt intressant. Att vi tar in väldigt många
unga kunder som kanske inte har så mycket sparkapital just nu. Och sen så över tiden så växer deras sparkapital och de fortsätter vara kunder i Avanza. Och vi har nästan inget utflöde. Vi har 1% av våra kunder som slutar vara kunder varje år. Och det är ungefär lika med dödligheten i Sverige. Och någonstans om man lägger ihop det där, det är då man förstår storheten i vår affärsmodell. Att ta in väldigt många kunder och hålla dem i handen genom livet. Och när deras sparkapital ökar och vi hittar nya sätt att serva dem på ett bra sätt, då ökar även vår intjäning. Och det är där vi hittar den här fina formen mellan att serva kunderna, ha med oss medarbetare som är nöjda och då skapa aktieägarvärde och nöjda aktieägare. Även när det gäller nettoinflödet har vi justerat upp målet lite grann. Vi hade ett nettoinflöde 2016 på 26,5 miljard. Och vi har sagt att vi ska ta 9% av inflödet på den svenska sparmarknaden. Det är en upp. Vi har gått upp lite grann, vi sa innan 7%. Och det är ett mål som vi vill ha över tiden. Och som vi ska hålla inte bara på kort sikt utan på lång sikt. Men vi tror att med det fina arbetet vi har i ryggen och de förutsättningar vi har, så tror vi att det där är en rimlig målsättning att varje år ta den andelen av inflödet på den svenska sparmarknaden. Det var lite grann om 2016 och strategin ligger fast och vi pratade lite grann om innovationskulturen och hur marknaden ser ut. Om jag ska ta några ord om sen vad som händer 2017 så är det more of the same, eller mer av samma. Vi ska göra Avanza ännu mer Avanza. Och då handlar det väldigt mycket om att titta på var är kunderna någonstans. Väldigt många kunder använder sig bara av mobilt. Många kunder är egentligen bara kunder i mobilen och kanske inte inne på sajten alls på samma sätt. Vi får också konkurrens från de många nya aktörer. Som ni har sett i media så är det många som kommer och jobbar med att, så att säga, utsätta oss för konkurrens. Och det är bara bra. Vi står varje dag på tå. Vi måste vässa vårt erbjudande precis hela tiden. Och det är ingen skillnad framåt mot vad det har varit. Vi tror att det är jätteviktigt att hela tiden ha en produktinnovation och att utveckla nya innovativa tjänster i världsklass. De saker vi lanserat under 2016 har varit precis sådana, men vi måste se till att vi fortsätter göra det under 2017. Och samma sak med användarupplevelsen. Och många av de här investeringsökningarna som vi sa att vi skulle göra under år, de går just in till den typen av områden. Bättre tjänster, bättre service och bättre användarupplevelse. Och när vi lägger ihop allt det där så tror vi att det är just skalbarheten som blir så viktig. Det handlar både om att hålla i säkerställa att vi får en kostnadseffektivitet genom skalbarhet, att vi kan hitta nya innovationer som vi gör på ett bra sätt med skalbarheten, men också att vi då kan skapa aktieägarvärde med skalbarheten. Vi tror också på att det är viktigt att titta på kundernas helhetserbjudande. Och som de av er som har läst de intervjuerna som jag gjort här på sistone så tycker jag ibland att det är viktigt att titta på helheten hos kunderna. Och där har vi ju precis börjat kika på, eller inte precis börjat kika på, men tittar vi på vårt pensionserbjudande så kan vi spara mycket pengar för väldigt många kunder där. För vi har redan sänkt priset på aktiehandeln någonstans mellan 80-90% sedan vi började. Och där är det viktigt att börja titta på vad kan vi göra på bolånesidan. De av er som har hängt med i pressen så har sett att vi häromdagen lanserade ett samarbete med Stabelo och se vad vi kan göra på bolånesidan. Jag tror att det där handlar också om framtiden, att bredda och se hur kan vi serva spararna och kunderna på ett bättre sätt på helheten. För vi har gjort ett väldigt avtryck när det gäller aktiehandel och spännande att se vad vi kan göra för avtryck på nya områden framåt. Om vi bara ska summera lite grann så kan vi väl då konstatera att 2016 det var ett bra år för Avanza och det var ett bra år för er som aktieägare. Strategin den ligger fast. Vadet är väldigt mycket detsamma. Men huret, det ska vi hela tiden vässa och se till att vi gör på ett nytt sätt så att vi aldrig slår oss till ro. Sättet att komma dit handlar väldigt mycket om att ha kvar kulturen och fokuset på innovation och nytänkande. Det har varit Avanzas framgångsfaktor under alla år och det ska vi se till att slå vakt om fast vi blir större eller även när vi blir större. Och vi har faktiskt bara 3% av den svenska marknaden, svenska sparmarknaden. Även om vi är en stabil och stor aktör på Stockholmsbörsen så känner vi att vi har ett väldigt starkt
tillväxtmomentum och en möjlighet att växa och bli större. Och fokuset på 2017 är ingenting annat än det vi har fokuserat på förut, men vi kommer att göra det lite mer och lite mer intensivt och lite hårdare för att ständigt möta det stora förtroendet som vi har fått från er som aktieägare och från alla våra kunder och inte minst från alla medarbetare som sliter så hårt varje dag för att vi ska få det bättre. Och sammanfattningsvis så kan man bara säga så här att när jag kikar på det så tror jag bara Avanza i början på sin framgångssaga. Jag tror bara vi har börjat och ta russinen ur den här fantastiskt fina kakan. Och jag tror att vi har både visionen och viljan och vi brinner verkligen för det man gör, det vi gör. Det känner jag när jag går in på jobbet varje dag och jag känner det själv. Och vi har möjligheten att göra en bättre framtid för miljoner människor. Vi har kunderna och kunskapen och vi har faktiskt en unik kostnadsposition om vi jämför oss med väldigt många av våra konkurrenter. Men vi har också snabbheten och innovationstakten och förändringsarbetet som gör att vi hela tiden kommer att kunna springa på och stå på tå. Och sen har vi hjälp av ett antal saker. Vi pratar om det här med regelverksförändringarna och att spararna känner ett stort engagemang och att det är fler som börjar bry sig på ett sätt som gör att man vill bli kund i Avanza. Och sen har vi digitaliseringen som kommer ovanpå det. Så när jag summerar så ser jag bara att vi kommer göra Avanza ännu mer Avanza. Och det är väl det budskapet jag vill skicka med er. Att vi är precis bara början på en fantastisk resa. Och tackar så jättemycket för det förtroendet ni har visat oss genom att investera ert kapital här. Det var väl egentligen det mitt anförande, Sven. Vi kan bara se om det är någon som har någon fråga eller fundering innan vi avslutar den här punkten. Nu ska vi se. Hej, jag är Nicolas Koitsloma, Aktiespararna. Tack för ett intressant och bra framförande. Jag har några frågor, vi får se hur många det blir. Kan börja med det som alla säkert har sett i media, en ny fas av prispress. I årsredovisningen så nämner man att, och det nämner du också i din presentation, att intjänad krona per sparkrona minskar, men i en mindre takt än tidigare. Den bedömningen, alltså takten, har den förändrats i och med den senaste tidens utspel från andra aktörer? Nej, den takten tror jag alltid kommer att så att säga, vi kommer alltid framåt att lansera ännu billigare och bättre och enklare produkter. Så takten kommer säkert att fortsätta. Sen är det precis i vilken form vi gör och hur vi gör och när vi gör det, det får vi återkomma till. Men jag tror det är viktigt att komma ihåg att vi har så att säga, vi har ju verkligen skapat en bättre framtid för miljoner människor när vi har sänkt priset på aktiehandeln med 80-90% när vi började. Och vi är väldigt spända på, kan vi så att säga, göra samma revolution på andra områden? Och någonstans har vi ju hjälpt svenska sparare, både de som varit kunder i Avanza men också de som varit kunder på andra ställen, att sänka priset med 80-90% på aktiehandel. Vi ser en möjlighet att kika på det på andra områden. Och därför till exempel berättade att vi har gått in i Stabelo här alldeles i dagarna som tittar på bolån. Nu fick jag med lite mer sladd. En annan uppmärksammad grej bland era konkurrenter är det att Nordnet har avnoterats, eller köpt ut och avnoterats. I samband med det så sa man det att investeringar kring 200-300 miljoner skulle behöva göras för utveckling och framförallt kopplat till IT. Ni nämner i årsredovisningen att ni ser ökade kostnader om 15-20% för 2017, men sen kommer det stabiliseras. Är det i huvudsak för till samma ändamål IT, men kommer det kunna uppgå till 300 miljoner också även för Avanza, eller är det så att Nordnet kanske har halkat efter lite grann eller? Ja, jag pratar hellre om Avanza än någon annan. Jag har dålig koll på precis hur de tänker. Men till början kan man bara säga så här. Vi bejakar ju själva idén att vara noterad och söka riskkapital via börsen. Vi är ju så att säga, det är därifrån vi kommer. Så vi tycker att det är trevligt och bra och själva idén att kunna prata med aktieägarna som er och berätta vad man ska göra. Och vi tror på den där idén att varje kvartal leva upp till förväntningarna och kunna prata om det. Så att vi har inget problem med att göra investeringar och prata om det för marknaden. Vi tycker inte att det känns något konstigt, utan vill vi göra investeringar så ska det tåla att bli granskad. Annars är det fel investeringar, tycker vi. Vi tror att 15-20% är en rimlig investeringstakt i år. Och det går snarare offensivt än så att säga, defensivt. Vi har inget som vi behöver komma i kapp. Men när det gäller användarupplevelsen tror vi att det finns stora möjligheter att komma framåt. Inte minst inom det mobila området. Regelverksförändringarna och sättet att ta ut det tror vi finns massor
massa spännande saker att titta på. Och sen så tror vi att bara produktutvecklingen finns det jättemycket roliga saker att titta på. Så vi tänker mer på det som en offensiv satsning än att på något sätt komma ikapp för inget sånt behov. Bra att du nämner regelverksförändringar, för det är min nästa fråga. Ah, kul. Ja, Mifid 2 är på gång. Nordnet kom ut idag, nu skulle vi inte prata Nordnet sa vi, men det kom ut idag och ser ändrad avgiftsstruktur för vissa grejer, alltså externa försäkringsförmedlare. Och där ser jag att Avanza Pension har inga externa försäkringsförmedlare. Däremot har i pressen de här fondtorgen varit lite omdebatterade. Och så såg jag häromdagen att fondbolagsföreningen var ute och sa att ett fondtorg i sig, bara att det är ett stort utbud, räcker inte eller kvalificerar inte som att det ger ökad kundnytta, vilket är ett krav för att få ta emot och behålla de här provisionerna. Är det en möjlighet för er eller är det ett hot mot de här 167 miljonerna i fondprovisioner? Till att börja med så vet vi inte riktigt hur de där reglerna kommer att kunna spela ut. Och vi bejakar ju transparensen, så på det sättet tycker vi bara att det är någonting bra som kommer. Om man jämför med en gamla värld så är det klart att alla av er tycker att det är väldigt praktiskt att kunna gå in i en ICA-butik eller några konkurrentbutiker och snarare än åka runt till alla primärproducenterna, bönderna och samla ihop er kasser. Det skulle väl ta 2 veckor att få ihop en kasse som tar 20 minuter på ICA. Och det är väl ungefär samma tanke här. Så jag tror att det breda utbudet har ett väldigt stort värde. Att kunna köpa det på ett ställe snarare än att behöva hoppa runt på 15 olika ställen för att köpa olika fonder. Så att jag tror absolut att utbudet har en väldigt viktig central del. Och vi får väl se. Vår tanke är vi tror att vi kommer att vinna på de förändringar som är. Vi bejakar transparensen. Men det också. Att vem var det som sa det här? Jo, det var Fondbolagens förening. Och så avsändaren är faktiskt inte helt oväsentlig. Det är deras medlemmar som betalar det här. Och ett fondtorg, det är precis som ett vanligt torg på Östermalmstorg eller Hötorget, att det fyller en funktion. Alltså vi marknadsför ju det här till våra kunder. De får alla nyckeltalen, kan välja vilka marknader, vilka avgifter, vilken performance, med rating och alltihopa. Det är faktiskt en service vi ger. Så vi är en väldigt bra säljkanal för dem. Så att man någonstans får man bestämma sig att de kan inte få det här gratis. Så att vi vill ju tillfredsställa våra kunder så att de har hela torget hela, istället för att de ska gå in på en enskild bank och bara välja bland de fonderna. Så det är det som är vår fördel. Och sen det andra också är lite spännande, den här banken som sänkte då avgifterna för courtage. Och det här är en rätt liten affär för dem. Men samtidigt så har de spelat ut sina bolån det senaste året. Så omtanken av kunderna är väldigt selektiv skulle jag säga. De har tjänat ohyggligt mycket pengar i och med att öka marginalerna. Så att den där glorian tycker jag har hamnat en bit från huvudet skulle vi säga. Ja, jag är tacksam som kund för fondtorget. Jag vill bara att de här 167 miljonerna som kommer in därifrån också ska fortsätta komma in om man ser det som ägare då. Mm. Så det är något man måste fundera på helt enkelt. Och vi kan bara säga det handlar väl också om när vi hela tiden blir större och skapar framtid tillsammans, att vi gör det på flera olika områden som gör att vi blir mindre beroende av ett enskilt område. Som ni ser, väldigt mycket av den innovationen som kommer gör ju också att vi får en breddning i vår intäktsbas, vilket naturligtvis minskar risken över tid. Ta en sista fråga. Mm. Väldigt stor andel av vinsten delas ut. Ökad prispress troligtvis i branschen i stort. Ökade kostnader. Prognos om minskade intäkter då per sparkrona. Skulle det inte kunna vara så att man kanske borde återinvestera en lite större del istället för att dela ut så här pass mycket? Vi känner att vi har utrymme till båda. Vi ökar nu investeringstakten som vi sa med det dubbla jämfört med vanligt och vi klarar även av att göra en bra utdelning. Och det ligger ju i grunden ligger ju en stabil intjäning. Så att vi tycker vi får ihop en bra helhet ur det där. Sen om vi ser något annat framåt så får vi nästan återkomma till det. Men som det ser ut i dagsläget så känner vi att vi har en stabil situation och kan både klara av utdelningen och göra de investeringar vi kan. Och prata om det på ett sätt som gör att vi hela tiden får förtroendet från marknaden. Ja, även där kom en variant att när vi i höstas såg den här kostnadsbubblan då komma 2017 och de behov som fanns och den budget som vi jobbade med så diskuterade vi väldigt mycket då, ska vi gå ut och berätta om det här redan nu innan vi egentligen har fattat beslutet? Och det bestämde vi att göra för vi ville vara så öppna och verkligen så att alla aktieägarna visste vad det handlar om.
Och svaret blev ju då att kursen gick inte ner på det. Och det uppfattar vi som ett enormt förtroende som vi verkligen ska göra för att leva upp till. Att man ser en stor kostnadsbubbla och ändå tror att den här idén håller. För att inte tala om vad vi själva gör. För så att, och självklart att vi kan ställa in utdelningen ett år om vi ser stora investeringar som gör att vår konkurrenskraft kraftigt ökar. Vår intjäningsförmåga ökar på sikt. Va? Det är självklart. Så att med det här är när ett bolag vars namn börjar på en, andra delen också på en, där de gick från börsen, för de sa att man som börsnoterat bolag så kan man inte genomföra investeringar. Vi gjorde ju en jätteinvestering här för några år sedan när vi kom med Avanza 2.0. Och dessutom så är vi så att det är revisorerna som bestämmer när vi, alltså vi kostnadsför allt vi överhuvudtaget kan kostnadsföra. Det är väldigt viktigt. Sen är revisorerna säger att det här får ni inte kostnadsföra, det här måste vi aktivera. Så att vi har tagelskjortan på och vi tar på den en skjorta till om vi behöver för att stärka vår konkurrenskraft. Så det här, vi är maniskt drivna att den här kostnadseffektiviteten. Och du kan ju se på det som ni kan se allihopa som Johan visade upp här. Hade vi haft kostnadsnivån som vi hade för 7-8 år sedan och intäktsnivån vi har idag, då skulle firma gå med förlust. Så det är det handlar om, att hela tiden kunna sänka, och det har vi hållit på med närmare 20 år. Och det här är nästa maniskt hos oss. Tack så jättemycket. Tack. Varsågod. Det låter utmärkt. Jag undrar bara, jag vet att det blir ingen Avanza-dag i år. Hur var tänket bakom det? Ja, det där höll vi på att... Det var ett jättesvårt tänk som vi satt oss ner och funderade på. Det är någonting som vi hela tiden utvärderar och ser hur vi ska resonera kring. Men jag tror vi fick väldigt mycket feedback från många kunder som inte hade möjligheten att vara med. Hur kan man så att ta del av kunskap och tips och råd, eller i alla fall inspiration? Och kanske också på ett mer snabbfotat format. Det var då vi lanserade Avanza Play, som har blivit en väldigt stor framgång. Vi har fått väldigt positivt mottagande från våra kunder som tycker att det är ett väldigt bra sätt att snabbt fånga upp saker som händer, och man kan ta del av det lite grann oavsett var man är och vid olika tidpunkter och sådär. Men någonting som vi hela tiden får kika på, och vi utvärderar kontinuerligt om vi ligger rätt. Och kanske kommer det tillbaka i någon tappning framåt, vi får se. Just nu så har vi fått väldigt mycket positiv feedback på hur vi har jobbat med Avanza Play. Jag tror att Avanza Play hittills har haft lika många tittare som 20 stycken forum. Och jag som en gång införde det här, jag tyckte det var helt hjärnsläpp och släppa forum, för jag tyckte det var en fantastisk sak att stå och hälsa på alla er när det kom. Va? Så att det här blev ett förslag som verkligen prövades och omprövades och omprövades. Och sen kommer fram, vi försöker ett år, ser hur Play fungerar, och Play har fungerat långt över förväntan skulle jag säga. Det har varit väldigt, väldigt populärt. Och trots allt så är inte Avanzas kundunderlag bara i 08-området, utan vi befinner oss över hela landet. Så därför har vi gjort en utjämning där. Så att det, istället för Persson-pengar har det blivit Avanza-pengar som har gått ut i landet här. Jag tycker så. Ja, varsågod. Tack. Vill du först? du har pratat om fonderna här. Jag tänker, är det inte ungefär 10 år sedan införde Avanza Zero? När blir det dags för en breddning, en utveckling av de där koncepten i kanske Europa och global? Kanske inte till noll, men kanske till 0,01 eller någon sån där storleksordning. Det låter som du kan med och prissätta de här fonderna när vi väl lanserar dem. Jag kanske ska ringa dig där. Gärna det. Och sen så hörde vi frågan om den här Avanza Forum. Och då diskuterade Arne bredvid mig om julkonserterna. Vi kanske har för lite pengar så att vi blev inte bjudna i höstas, eller är de försvunna? Två olika frågor. Jag ska försöka svara efter bästa förmåga på båda. När det gäller att bredda och göra flera familjemedlemmar i Avanza Zero-familjen så tittar vi på det hela tiden. Vi vrider och vänder på det. Hittills har vi inte riktigt hittat rätt sätt att göra det på. Ska vi göra det så vill vi inte göra det på ett traditionellt storbanksätt, utan vi vill göra det på ett nytt innovativt Avanza-sätt.
Vi har jättemånga spännande saker på gång i vårt provkök. Så fort det är klart så kommer vi ta ut det. Och jag har goda förhoppningar om att vi kommer att kunna göra spännande saker framåt. Men hittills har vi inte hittat rätt sätt att göra det på. Så att vi vrider och vänder på det kontinuerligt. Och när vi är klara, då ska jag ringa dig så får du hjälpa till med prissättningen här. Vad det gäller konserterna så har vi haft det. Det har varit ett jätteefterfrågan på biljetterna. Så att vi har tyvärr inte kunnat tillgodose precis alla. Vi har haft kö och ändå hade vi ett... Ja, vi försökte skapa så många sittplatser som möjligt i de här julkonserterna. Men vi får titta på. Vi kanske behöver fler konserter och vi behöver se till att vi kan sälja fler biljetter. För det har varit ett väldigt uppskattat event. Och det har vi tagit till oss och vi kommer säkert att fortsätta med den typen av events även framåt. Du ställde tidigare en fråga om hur många som tittade på den här föreställningen. Då finns det ett positivt och ett negativt svar på det. Det för närvarande tittar 126 stycken på det. Och ungefär lika många som vi är i den här lokalen. Då kan man säga om man är positivt lagd att det hade inte vi sänt det här så hade vi tvingats till att ha en större lokal och hade haft större kostnader. Så att det, så dumt är det väl inte. Det är väldigt få så där finns det potential kan jag säga. Ja, Sven, jag har inte sagt att det var något dumt, men jag ville bara... Nej, jag har inte förstått så vill du pröva om det var rätt tänkt. Jag tycker liksom att där finns det stor potential. Men du menar kanske att vi i förlängningen ska vi ha stämmorna enbart på nätet då? Hur så? Är du ute efter att vi i förlängningen ska ha stämmorna enbart på nätet då? Nej, det hoppas jag att vi inte har. Nej. Nu vill Arne ställa. Ja, Arne Svan då. Tack, ordförande. Jag ska haka på den här debatten om courtagen. Jag tycker den är okej, det är viktigt. Men Avanza har ju redan gjort det här jobbet med välförtjänt. Och nu blir fokus för mycket på det här. Jag vill lyfta fram en annan sak som betyder mycket mer pekuniärt. Och jag ber om ursäkt, men jag har tagit upp det här tidigare på en bolagsstämma. Jag tror det var på Nalen. Titta på ni som handlar på börsen när ni går in efter dagens slut och börsen har stängt. Och ni ska lägga order då. Då vill ni ha en bra information så ni kan lägga en hög säljkurs och en låg köpkurs. Och det är väldigt viktigt att då ha bra information. Och det får man genom att gå in på sajten på Avanza. Där hittar man väldigt mycket mer än man hittar på andra. Men sen stänger ni ner orderdjupet. Ni stänger ner mäklarna. Man kan alltså inte bilda sig en uppfattning om hur dagens handel har sett ut. Vilka som har varit aktörer. Och för mig, jag är inne varje dag. Det är en jätteviktig del för att kunna lägga in. Och vad måste jag, då måste jag gå över till en annan sajt som behåller det här. Jag har tagit upp det med medarbetarna och vet vad de säger? De skyller på börsen. Att börsen styr det här. Men andra kommissionärer lyckas ju lägga ut det här. Det här är något för ditt provkök. Verkligen. Nej, vänta, jag är inte färdig. Nej, okay. Så att här skulle ni alltså underlätta för oss att spara massor med tid att då få korrekt information. Dessutom är det så att den här ägarbilden som finns, den är ofta väldigt gammal, upp till 2 år gammal. Och det är inget som man kan gå på. Ni borde ha ett systematiskt system där ni går igenom det här och uppdaterar det. Jag vet att ibland kan vara svårt. Ibland finns det inte alls på nya bolag. Men det är också en viktig bit när man ser vilka som agerar. Och när det står insiderhandel och sådär, att man får en bild av det här. Det finns också andra uppgifter. Det här är ju en enorm mängd fakta och man kan omöjligt ha koll på alla. Men det finns några som kan det här bra. Kunderna. Var en specialist på sin bit och de ser, ja men det där kan inte vara rätt. Lägg ut en länk där de kunder som hittar saker och ting får skicka in det. Sen kollar ni naturligtvis detta och lägger ut det om det är korrekt. Ni kommer bli uppdaterade utan att själv behöva göra den här sökningen. Ytterligare en viktig bit för att handla rätt är så att när nya aktier släpps och första dagen med handel med teckningsrätter, då är det väldigt svårt att få vara med i början. Och som ni vet så är volatiliteten störst första dagen. Och när man kontaktar då och vill lägga en ordning, det går inte dagen innan, nej. Och sen, utan samma dag, då säger man börsen släpper inte, öppnar inte det här för en någon timma innan börsen. Det här är en till stor nackdel för oss små handlare och stor fördel för de stora drakarna.
Det här borde kunna göra mer jämlik. Man borde kunna hitta en innovation så man kan fånga upp det här redan dagen innan, där också villkoren står. Det här var några grejer för ditt provkök. Jag kanske har glömt några. Ja, vi kan laga en hel middag redan men, för det. Men jag kan återkomma. Men jag vill betona vikten av de här förbättringarna betyder så oerhört mycket för kunden som ska lägga order. Och då är kortaget, ursäkta, det är en liten del av detta. Tack. När vi byggde om sajten, då hade vi något som heter Avanza Lab. Och då kunde alla kunder och andra också komma med förslag hur nya sajten skulle se ut. Vi kanske ska lägga upp en förslagslåda helt enkelt på första sidan. Så att vi kan droppa in det, för allt det här är ju operativt. Men det var det här när vi skulle pröva med mäklare, för det var en dag som det kom svart rök ut i provköket. Det måste vara det de testade då, det funkar inte. Jag tror du sätter finger på något jätteviktigt, att hela tiden använda alla kloka input, all klok input vi får och alla väldigt duktiga aktiva kunder och ägare i vårt utvecklingsarbete. Och väldigt stor procentsats, jag glömt bort exakt hur stor del det är nu, av alla våra förbättringar kommer ju från kunderna. Så att det är enormt välkommet att ta in det. Och vi suger i oss av allt det där och vi kikar på vad vi kan göra. Och jag håller precis med dig. Jag tror att en väldigt stor del av vårt erbjudande inte bara handlar om pris. Vi har sänkt priset med 80-90%. Det var jätteviktigt för 20 år sedan, men nu tror jag det är andra saker. Informationsanalysstöd, informationskunskap eller informationen man kan få, användarvänligheten och sådär. Så jag tror du sätter fingret precis på hur en modern kund vill ha sitt erbjudande. Och många av de sakerna som du pekar på, det är precis de sakerna som vi kikar på hela tiden och försöker utveckla. Någon annan? Ja, varsågod. Det ska gå ut till hela rymden på nätet. Du har i stolen finns det en mikrofon någonstans. Varsågod, där har du en mikrofon. Där ja. Då försöker vi ta det igen. Den här dialogen är jättebra med tror jag också med intresserade kunder och det får inte dö ut när en kundkontakt kanske inte kan besvara frågan utan man hoppas då att det på något sätt kunde fortsätta så man får ett riktigt svar. Jag varit inne på till exempel aktiegeneratorn då, som visar nyckeltal. Jag vet inte vem som gör dem men jag skulle föreslå att man kanske samarbetar med de kanaler som vi har i Avanza, till exempel de som är aktiekunniga på Placera, börstidningar och annat. Inte bara IT och folk, därför att där finns till exempel nyckeltal som anges i aktiegeneratorn. Och då ser man att det är samma P-tal och samma direktavkastningstal för olika aktieserier som har olika aktiekurser, till exempel Investor och Industrivärden har olika aktiekurser. De kan inte ha samma P-tal, samma direktavkastningar, men det har de. Och det har jag påpekat under några års tid, men jag vet inte, det bara går inte vidare. Det borde någon lösa på Placera, till exempel. Tack. Ja, men jättebra. Vi tar med oss frågan. Vi noterar ju alla saker som dyker upp här. Vi får kika på det. Självklart så är det ju så att alla saker som kommer in i vårt system ska vi ju då ta vidare. Och det fungerar i alla flesta fallen. Men ja, jag vet inte vad som hänt i det här fallet. Vi tar med oss frågan så ska vi titta på vad vi kan göra. Ja. Någon annan fråga och fundering? Nej. Hur känns det nu? För mig? Ja. Det känns bra. Jättebra. Fantastiskt roligt att vara här. Jätteroligt att prata om Avanza. Jag brinner väldigt mycket för det. Och jättekul att berätta för er hur vi båda har summerat 2016 och hur vi tänker framåt. För ni är alla en väldigt viktig del av oss och vår framtid. Ni satsar era pengar här och är en förutsättning för att vi ska lyckas framåt. Så att det känns jättebra att få berätta mer för våra viktiga aktieägare om hur vi tänker kring framtiden. Tack Johan. Tack. Tack för ni som ställde frågan också. Det var en massa med bra förslag som kom upp här och det är dessutom konstruktiv kritik. För det är pinsamt att det ska vara så. Det är bara att erkänna. Så att, stort tack.
Hörrni, då backar vi tiden och går tillbaka till röstlängden. Emma, kan du berätta om den? Ja. Hörs jag nu? Ja. Baserat på aktieboken från Euroclear och anmälningar som har kommit in från aktieägarna så har ju ett förslag till röstlängd upprättats och delats ut till alla närvarande. Och efter avprickning här i entrén så har vi justerat den här listan något. Och det justerade förslaget innebär att vi har idag 15 211 541 aktier och röster närvarande. Och de representeras av 238 aktieägare. Och det innebär att vi totalt har 51% av aktierna i bolaget representerade här på stämman idag. Och vi har aktieboken från Euroclear tillgänglig här. Bra. Kan då stämman fastställa det av Emma Norberg framlagda förslaget till röstlängd? Och som du kan veta när du sa, ingivna fullmakter har bifogats röstlängden då. Och sen så kan vi också anteckna att samtliga styrelseledamöter är närvarande här idag. Då går vi vidare till punkt nummer 9. Framläggande av årsredovisning och revisionsberättelsen samt koncernredovisningen och koncernrevisionsberättelsen för 2016. Årsredovisningen och revisionsberättelsen för bolaget och koncernen finns tillgänglig undertecknad här i original. Och den har innan stämman hållits tillgänglig på bolagskontor och vägplats och skickats till dem som så har begärt. Och årsredovisningen har även delats ut här på stämman. Kan då årsredovisningen anses vara i behörig ordning framlagd? Ja. Och då får jag be Katarina Eriksson, vår revisor, som vi inte tänkte ersätta, jag lovar dig, att föredra revisionsberättelsen. Katarina Eriksson, har jag förmånen då på ert uppdrag få leda revisionen utav Avanza. Och vår uppgift som revisorer i Avanza, det är ju då att granska, bedöma och uttala oss då om Avanzas redovisning och vissa förvaltningsfrågor. I syfte då att ni aktieägare och andra intressenter ska kunna känna ett förtroende då för företagets finansiella rapportering. Och vi har planerat och genomfört revisionen i enlighet då med internationella revisionsregler och god revisionssed i Sverige. Vi har uttalat oss över delårsrapporten per 30 september. Vi har också uttalat oss över årsredovisningen och som ni har framför er. Och vi har också under året lämnat ett antal särskilda yttranden och intyg då. Till min hjälp så har jag ett helt team utav FS finansiellt licensierade revisorer och experter. Vi har bland annat aktuarier och IT-specialister med i teamet och som då koordineras tillsammans med mig av Åsa. Vi har ett antal fokusområden i revisionen och de är kopplade då till väsentliga balans- och resultatposter där det finns inslag av komplex redovisning och eller väsentliga uppskattningar och bedömningar. Och här tar vi också då hänsyn till att Avanza är ett finansiellt institut och därmed står också under Finansinspektionens tillsyn. Exempel på fokusområden är kreditrisk och kreditreserveringar, värdering av finansiella instrument till verkligt värde, åtkomst och säkerhet i IT-system då som påverkar den finansiella rapporteringen, väsentliga bedömningar, aktuella antaganden till exempel. Och såklart att vi går igenom och tittar på tillämpade redovisningsprinciper och presentationen av era finansiella rapporter. Vi tittar ju också på regelefterlevnad och under året så har vi då haft ett särskilt fokus då på solvensanpassningen i pensionsbolaget. Vi koordinerar våra aktiviteter med Avanzas funktion för internrevision. Och det här är då i syfte att ge er maximal nytta av den totala revisionen som görs. Jag vill också särskilt då dyka ner i ett område där vi, som handlar om värdering av finansiella instrument och där vi har testat design och effektivitet av Avanzas egna kontroller avseende prissättning och övervakning då av finansiella instrument. Och vi har också utfört en oberoende testning, validering av värderingen då för merparten av de tillgångar som har aktuell marknadsinformation
Och för övriga tillgångar så tittar vi då på och bedömer marknadsvärdet stickprovsvis. I en revision så ingår det också att titta på bolaget efterlever aktiebolagslagen och andra författningar då i syfte att vi då som revisorer ska uttala oss om styrelsens och verkställande direktörens förvaltning och också om vinstutdelningen. Här så fokuserar vi vår granskning på efterlevnad av Avanzas egna policies och riktlinjer. Och som exempel kan nämnas att ni här idag då har ett intyg som vi har intygat att ersättning till ledande befattningshavare sker i enlighet med de riktlinjer som ni har beslutat här på tidigare stämmor. Vad det gäller kommunikation med ledning och styrelse så gör vi det löpande till bolaget och till bolagen ska jag säga inom Avanza-koncernen. Vi träffar styrelsen 2 gånger per år och vi lämnar också en skriftlig årsrapport. Och vi kan konstatera att våra avrapporterade synpunkter de beaktas på ett konstruktivt sätt och att åtgärder vidtas löpande för att förstärka och effektivisera och vidareutveckla processer och system och rutiner för den finansiella rapporteringen. Vi har också till bolaget lämnat vår årliga oberoende försäkran och jag kan bekräfta att PwC och hela revisionssystemet då är oberoende. Avslutningsvis så har ni en revisionsberättelse som i år har ökat i omfattning jämfört med tidigare år. Och den är också individuellt utformad med hänsyn till nya regelverk. Det finns en skrivning om hur vi har planerat revisionen och vi har också med ett antal särskilt betydelsefulla områden för revisionen betydelsefulla områden där vi kommenterar hur vi har granskat provisionsintäkter, värdering och existens av finansiella placeringstillgångar och också åtkomst och säkerhet i IT-system som har en direkt inverkan på den finansiella rapporteringen. Och våra slutsatser är att Avanzas årsredovisning den är utformad med tydlighet och med god transparens. Så utifrån det så vill jag till ledning för er aktieägare här idag inför besluten då på stämman hänvisa till vårt uttalande som finns då i revisionsberättelserna på sidan 89-91. Och vi tillstyrker att årsstämman fastställer resultat och balansräkning för moderbolag och koncern, disponerar vinsten i enlighet med förslaget förvaltningsberättelsen och beviljar då styrelsens ledamöter och vd ansvarsfrihet för räkenskapsåret. Tack Katarina. Har vi några frågor till Katarina Eriksson? Nej. Nej, tack. Tack så mycket. Så får vi se om stämman köper dina rekommendationer här. Ansvarsfrihet och annat. Då har vi punkt nummer 10. Beslut om fastställelse av resultaträkningen, balansräkningen samt koncernresultaträkningen och koncernbalansräkningen för 2016. Och resultaträkningen och balansräkningen för bolaget finns på sidan 57 i årsredovisningen och kan då stämman fastställa resultat och balansräkningen. Ja. Koncernresultaträkningen och koncernbalansräkningen återfinns på sidan 54 och 55 i årsredovisningen. Kan stämman fastställa koncernresultaträkningen och koncernbalansräkningen? Och då har vi B.B. Beslut om disposition av bolagets resultat enligt den fastställda balansräkningen. Styrelsens och verkställande direktörens förslag som tillstyrkts av revisorerna som ni hörde innebär att vinstmedel i bolaget som står till stämmans förfogande 686 179 326 kronor disponeras så att aktieägaren erhåller en utdelning om 10 kronor och 50 öre per aktie. Vilket innebär en total utdelning om 313 308 681 kronor. Resterande del av vinsten föreslås balanseras i ny räkning. Styrelsen har, enligt med aktiebolagslagen, upprättat ett yttrande över den föreslagna utdelningens försvarlighet mot bakgrund av bland annat försiktighetsprincipen. Yttrandet har hållits tillgängligt hos bolaget och finns även tillgängligt här på stämman. Kan stämman besluta enligt med styrelsens och verkställande direktörens förslag? Ja.
Och då ska vi berätta lite grann om när ni kan tänkas få de här pengarna. Stämman har i detta sammanhang att bestämma den dag då aktieboken ska avstämmas för utbetalning av utdelningen. Och styrelsen har föreslagit den 23 mars som avstämningsdag för utdelning. Och kan då stämman fastställa den 23 mars som avstämningsdag för utdelningen? Då innebär det att Euroclear kommer att skicka ut utdelningen den 28 mars 2017. Och sen har vi då beslut under C. Beslut om beviljande av ansvarsfrihet åt styrelseledamöten och verkställande direktören. Och kan då stämman enligt med revisorns tillstyrkande bevilja styrelseledamöter och verkställande direktören ansvarsfrihet för 2016? Jag hörde ja, och då noterar vi i protokollet att styrelseledamöterna röstar inte för egen ansvarsfrihet. Ja, har du ångrat det eller? Nej, men jag undrar om det inte är en till som ska ha ansvarsfrihet. Det var väl två verkställande direktörer förra året? Oj, nej. Ha, nu Emma, du får rädda mig här. Ja, det är riktigt. Både de som har suttit under förra gången. Okej, jag trodde det var den som skrev på som det gällde, men så är det inte. Det var ju under förra verksamhetsåret. Tack snälla. Det är inte första gången Aktiespararna har räddat en bolagsstämma för mig. Jag företräder inte Aktiespararna, bara nej, mig själv. Nej, men det gjorde jag. Det sitter i blodet. Kan vi då även bevilja vår före detta vd Martin Tivéus ansvarsfrihet? Tack. Han befinner sig på andra sidan Atlanten. Han är nog överlycklig över det här beslutet. Ja. Hur så? Och ja, just. Vi har väldigt många vd i den här filmen. Vi har en TF-vd också. Som ja, vi ger alla ansvarsfrihet tycker jag. Han såg nämligen väldigt nervös ut. Så att, kan vi även bevilja Henrik Kjellén som var faktiskt under ett halvår TF-vd och skötte det med den äran. Så att, kan vi även bevilja honom ansvarsfrihet? Tack. Så där, nu ser det gladare ut. Ja. Ja, jag är ledsen. Det här var inte bra. Men det här är att vi har så många vd:ar tror jag inte vi ska upprepa på mycket längre. Då har vi punkt nummer 11. Beslut om antalet styrelseledamöter. Enligt paragraf 6 i bolagsordningen ska bolagets styrelse bestå av lägst 5 och högst 8 ledamöter. För närvarande finns 7 valda ledamöter och ingen suppleant. Och innan jag ber om förslag på antalet av stämman valda styrelseledamöter vill jag ge ordet till Erik Törnberg. Ja, nu ska vi se. Titta, den fungerar. Valberedningen ska redogöra för sitt arbete inför bolagsstämman innan vi lämnar förslag, så jag tänkte göra det. Och valberedningen har i enlighet med beslut på årsstämman 2016 haft att behandla de frågor som följer av bolagsstyrningskoden. Det inbegriper bland annat förslag till val av ordförande vid stämman, val av styrelseordförande och övriga ledamöter till bolagets styrelse, styrelsearvode och val av revisor med beaktande av styrelsens rekommendation. Inför årsstämman har valberedningen haft 2 protokollförda möten och löpande kontakt. Valberedningen har som underlag för sitt arbete genomfört en utvärdering av styrelsen och dess arbete och har av bolagets ordförande fått en redogörelse för hur styrelsens arbete bedrivits. Styrelsens storlek och sammansättning utifrån till exempel branscherfarenhet och kompetens och även könsfördelning har diskuterats. Ja, och vad har då valberedningen kommit fram till förslag? Valberedningen föreslår att styrelsen inför tiden fram till nästa ordinarie årsstämma ska bestå av 7 ordinarie ledamöter utan suppleanter. Ja, vi har ett förslag från valberedningen om 7 ledamöter och ingen suppleanter. Har vi några fler förslag? Kan då stämman rösta på det av valberedningen framlagda förslaget? Ja. Tack. Och då går vi över till punkt nummer 12, fastställande av styrelsearvode. Föregående år beslutades om ett totalt styrelsearvode om sammanlagt 1 876 000 kronor. Varav styrelsens ordförande och övriga ledamöter skulle erhålla 268 000 vardera. Därutöver beslöts att ledamöter som även är ledamöter i styrelsen i dotterbolagen Avanza Fonder och försäkringsbolaget Avanza Person från dessa bolag skulle erhålla ett arvode om 40 000 kronor vardera för respektive styrelseuppdrag. Därutöver beslöts att arvode skulle utgå med
40 000 kronor till ledamot som även är ledamot i bolagets kreditutskott och 36 000 kronor till ledamot som även är ledamot i bolagets ersättningsutskott. Till styrelseledamöter som ersättas på grund av anställning utgår dock inget styrelsearvode. Får jag då be om valberedningens ordförande om ett förslag för innevarande år? Ja, valberedningen föreslår en höjning av arvoderna. Styrelsens ordförande och övriga ledamöter föreslås få ett arvode uppgående till 300 000 kronor vardera. Det vill säga ett sammanlagt belopp om 2,1 miljoner kronor, vilket kan jämföras med förra årets 1 miljon 876 000. Det innebär en ökning om 12%. Bakgrunden till höjningen är att styrelsearbetet i och med bolagets tillväxt och regelverkens tilltagande komplexitet tar mer tid i anspråk. Därutöver föreslås arvode utgå med 42 000 kronor till ledamot i bolagets kreditutskott och 38 000 till ledamot i bolagets ersättningsutskott. Styrelseledamot som ersätts av bolaget på grund av anställning ska liksom tidigare inte erhålla arvode. Kan då stämman besluta enligt med det här förslaget? Ja. Då har vi punkt nummer 13, fastställande av revisorsarvode. Till ordinarie revisorerna har ersättning för utfört arbete utgått enligt löpande räkning. Totalt utbetalas för revision 2016 ett revisorsarvode om 372 000 kronor. För hela koncernen uppgick arvodet till 1 556 000 kronor. Får jag be om förslag? Som framgår av kallelsen föreslår valberedningen oförändrat revisorsarvode, det vill säga arvode enligt löpande räkning. Kan då bolagsstämman besluta enligt med valberedningens förslag om löpande räkning även detta år? Ja. Punkt nummer 14. Val av styrelse. Styrelsen består för närvarande av ledamöterna Sofia Bens, Jonas Hagströmer, Birgitta Klassén, Mattias Mikse, Hans Toll, Jacqueline Winberg och undertecknad. Nomineringsarbetet har utförts av valberedningen och se vad valberedningen har för förslag. Valberedningen föreslår omval av samtliga nuvarande styrelseledamöter. Sofia Bens, Jonas Hagströmer, Sven Hagströmer, Birgitta Klassén, Mattias Mikse, Hans Toll och Jacqueline Winberg. Valberedningen har fått en mycket positiv bild av såväl styrelseledamöternas kompetens som engagemang. Och styrelseledamöterna kompletterar varandra väl. Valberedningen har även eftersträvat en fortsatt god könsfördelning bland de stämmovalda ledamöterna. Valberedningens förslag innebär en styrelse som består av 4 män och 3 kvinnor. Och därmed är den nivå på 40% för det minst företrädda könet som kollegiet för svensk bolagsstyrning eftersträvar ska råda i börsbolagsstyrelser år 2020 redan uppfyllt i den här föreslagna styrelsen. Det kan noteras också att förslaget uppfyller bolagsstyrningskodens krav på oberoende. Och för en redogörelse av de föreslagna styrelseledamöternas uppdrag i andra företag så hänvisas till sidorna 42 och 43 i bolagets årsredovisning. Ja, tack för det förslaget. Och förslaget är alltså då... Vill Arne Svahn säga någonting? Får vi ställa en fråga till styrelseledamöterna? Ja, du får ställa frågor, självklart. Jag har noterat här att en av styrelseledamöterna inte har några aktier och jag ville fråga efter att vi har hört vd:s redogörelse över hur bra det går för bolaget och vi har en fin rekord bakåt. Vad ska till för att du, Sofie Bent, ska våga satsa i det här bolaget? Tack. Hon är ju riskkapitalist, så kanske därför inte satsar. Hej, det är jag som är Sofia Bens och tack, det är en bra fråga. Jag har ställt den till mig själv också och det är bara en tidsfråga. Jag flyttade nyss hem från USA och har egentligen inte riktigt haft tid helt enkelt. Låter som en dålig ursäkt, men jag tror starkt på bolaget och det är helt enkelt bara en... Ja, att det har dragit ut på tiden, så att det kommer. Ja, tack snälla. Ja. Jag tror och hoppas inte att Arne inte behöver ställa den frågan nästa år. Så att... Nej, det var vad som var roligt med det. Jag känner jag Sofia så blir det så. Då har vi några andra frågor. Nej, kan då bolagsstämman omvälja då den nuvarande styrelsen? Och då har vi då punkt nummer 15, val av styrelseordförande.
Och även där har Erik Thörnberg något förslag, antar jag. Valberedningen föreslår att Sven Hagströmer omväljs till bolagets ordförande. Ja, jag kan bara berätta, jag har aktier i bolaget så att du vet. Ja, det finns ett förslag att omval av undertecknad. Kan bolagsstämman tänka sig det? Ja. Tack. Och så är vi punkt nummer 16, val av revisor. Ja, valberedningen föreslår att årsstämman omväljer Earlings Pricewaterhouse Coopers AB som bolagets revisor för tiden in till slutet av årsstämman 2018. Earlings Pricewaterhouse Coopers har meddelat att om de väljs kommer de utse Katarina Eriksson till huvudansvarig revisor. Ja, vi har ett förslag om omval av Katarina Eriksson och Pricewaterhouse Coopers som revisor för ytterligare ett år. Kan då stämman välja? Herr ordförande. Ja. Har styrelsen nu med alla komplexa regler och allting som har införts och med tanke på att bolaget har vuxit kraftigt diskuterat att införa ett revisionsutskott? Ja, det har vi diskuterat och vi tycker att det fungerar bra som det är idag i princip att styrelsen är revisorsutskott. Men det var en så att det är så vi löser det här. Och det är en väldigt bra fråga, men vi tror att vi har löst det på det sättet. Sen kan jag bara säga en anledning av VD:s ord här också, att vi just av den anledningen som du nämner så har nu Johan Prom i spetsen infört någonting som heter Compliance Excellence. Alltså compliance, det är regel efterlevnad och där ingår också då krav som revisorerna har. Att det är någonting som vi verkligen kommer satsa på väldigt hårt i år. För att det är en förutsättning för att växa i den här takten. Och dessutom så har vi en stor puckel av nya regler och förordningar att förhålla oss till. Och vi vill försöka göra det här till en konkurrensfaktor. Så att det här är något som vi tycker är väldigt, väldigt viktigt. Det är inte bara att blåsa på och komma in nya kunder hur som helst. Utan sen ska den här firman också fungera. Jag vill bara påpeka att det är en väldigt viktig sak. Men det här, alltså du hör att jag drar på lite grann för att det ligger någonting väl i din fråga som är väldigt viktigt, men det med kommittéer kan också göra att då kände de som inte är med i den här kommittén att ja, det är Kalle och Eva som fixar det här. Och så behöver inte jag, utan nu sitter alla på helspänn när de här frågorna kommer upp. Så jag tror, tills jag blir överbevisad möjligtvis av dig, att vi ska införa det här. Ja, har vi. Tack. Nu kommer jag av med lite grann här, men vi kan välja om Katarina Eriksson en gång till på den här stämman kanske. Kan vi välja då Katarina Eriksson som bolag? Oh, PVC, förlåt mig. Kan vi göra det? Ja. Ja, tack. Då så. Och sen har vi punkt nummer 17 och det är beslut om emission av teckningsoptioner och det är i princip en fortsättning av de program som vi har haft nu under en lång följd av år. Vi fick reda på här i går eller förrgår att vi måste ha 90% majoritet för att få igenom de här programmen. Och i går så fick vi reda på att vi kommer inte ha det idag. Så att jag föreslår att stämman inte tar upp det idag. Vi kommer att det blir omläxa för styrelsen. Att antingen så ska vi titta på ett program som är ett helt nytt program eller också ska vi gå igenom, och det ska vi göra hur som helst med de här stora aktieägarna. Det är framförallt sådana på andra sidan Atlanten som har sina regler, hur vi kan jämka ihop det här. Och sannolikt så innan sommaren så kommer vi få möjlighet att träffas en gång till. Det ska bli väldigt trevligt. Men då ska vi ha ett program som vi verkligen vet kommer att gå igenom. Så att det här kan man säga att det har slarvats lite grann av oss. Vi trodde av gammal vana att det här skulle gå igenom. Och genom att de största aktieägarna är helt för det här och att vara delägare här har varit väldigt viktigt, som du alldeles nyss nämnde. Så att vi återkommer och är lite grann skammens rådnad att det här ska inte kunna beslutas idag. Men så är fakta. Så att om det är någon som har ett sånt där fantastiskt program som ni skulle tycka skulle passa den här firman, så kom till Johan eller till mig med det. Men vi återkommer och hoppas innan sommaren med ett nytt förslag. Och det här hade varit väldigt bra att ta det idag, men det här först går ut efter sommaren. Så att vi har inte förlorat någon tid på det här, utan det är bara att det blir en krångligare administration.
Jag ber om ursäkt. Så att det var paragraf punkt nummer 17 det. Och då går vi till någonting annat som vi också haft under en lång följd av år. Och det är beslut om bemyndigande för styrelsen att genomföra förvärv av egna aktier. Och styrelsens fullständiga förslag och motiverade yttrande har hållits tillgängligt enligt lag och har även delats ut på stämman. Och förslaget innebär att styrelsen bemyndigas att genomföra förvärv av egna aktier motsvarande så många aktier bolaget efter förvärven, att bolaget efter förvärven innehar högst en tiondel av samtliga aktier i bolaget. Och förvärv får ske till ett pris per aktie inom det på börsen vid var tid gällande kursintervallet och enligt med Nasdaqs vid var tid gällande regelverk. Bemyndigandet kan utnyttjas längst in till nästa årsstämma. Syftet med bemyndigandet är att uppnå flexibilitet beträffande storleken på det egna kapitalet. Och det här har ju då använts väldigt, väldigt sparsamt. Det är om det blir luftgropade kursen som man tycker är obefogat eller någonting annat, att det här är som en beredskapsåtgärd. Så att jag garanterar att vi inte, det här kommer att missbrukas. Jag tror inte vi köpte in en enda aktie förra året. Så att... Ja, så jag undrar om ni kan bevilja styrelsen ett mandat för att kunna göra det här. Ja. Och det här behövdes inte 90% utan 2/3 majoritet och det har vi räknat ut att det blir så. Jag hörde inte ett enda nej. Stämmer det? Nej. Och då har vi då punkt nummer 19, fastställande av nomineringsförfarande. Och valberedningsförslag till hur nomineringsförfarandet ska gå till framgår av utdelat material. Och får jag då be valberedningens ordförande att i huvuddrag, valberedningen föreslår nomineringsförfarande enligt samma principer som tidigare och de här principerna föreslås gälla tills vidare. Principerna innebär i korthet följande. Valberedningen ska bestå av en representant för en var av de fyra största aktieägarna jämte bolagets styrelseordförande. Namnen på valberedningens ledamöter samt de ägare dessa företräder ska offentliggöras senast 6 månader före årsstämma och baseras på det kända ägandet omedelbart före offentliggörandet. Förslaget anger vidare vilka uppgifter som åligger valberedningen. Bolaget ska svara för skäliga kostnader som valberedningen bedömer som nödvändiga för att kunna fullfölja sitt uppdrag. Ja, det här är då som det har varit ett antal år nu. Finns det några förslag eller kan vi ta det i det föreslagna skicket? Kan vi ta det här? Ja. Då vill jag tacka valberedningens ordförande så hemskt mycket för ett bra jobb. Nu kan du posta ut i alla fall. Ja. Och då är punkt nummer 20. Beslut om riktlinjer för ersättning till bolagsledningen. Styrelsen har i samarbete med bolagets ersättningsutskott utarbetat riktlinjer för bestämda av lön och annan ersättning till koncernledningen. Riktlinjerna överensstämmer i huvudsak med tidigare års ersättningsprinciper. Med koncernledning avses verkställande direktören och ytterligare 7 personer som har ledande befattningar. Styrelsens förslag innebär att koncernledningens lön ska utgöras av dels en fast grundlön, dels en prestationsbaserad rörlig ersättning. Den rörliga ersättningen ska baseras på en kvalitativ utvärdering av individuella prestationer i relation till uppsatta individuella mål och bolagets resultat. Det ska föreligga en lämplig balans mellan fast och rörlig ersättning och det ska vara möjligt att sätta den rörliga ersättningen till 0 kronor. Den rörliga ersättningen ska aldrig överstiga 100% av den fasta ersättningen. Okej. Det gick bra. Den rörliga ersättningen ska aldrig överstiga 100% av den fasta ersättningen för samma verksamhetsår. Det kan noteras att personer som ingår i koncernledningen även omfattas av bolagets incitamentsprogram som senast beslutades på extra bolagsstämma den 13 juni 2014 och har till marknadsmässiga villkor förvärvat teckningsoptioner i detta incitamentsprogram. Den totala ersättningen för personer i koncernledningen ska vara marknadsmässig och de fullständiga riktlinjerna framgår av utdelat förslag. Har vi några frågor på det här? Nej, kan då stämman besluta enligt med förslaget?
Ja. Då har vi inte fått den. Och då brukar vi, om det har kommit in några frågor, ta och besvara dem här. Men det har inte kommit in några frågor, så att det härmed får jag då avsluta dagens och årets bolagsstämma. Och vi ses förhoppningsvis här innan sommaren. Välkomna. Tack.